Även om mycket har varit nedstängt det senaste året under pandemin, så finns det en sak som förenat människor över hela världen. Mm, det är ju låten och kanske framförallt då dansen Jerusalema. 330 miljoner visningar på YouTube och det fortsätter bara ticka uppåt. Ja, och överallt så fortsätter folk att lägga ut sina egna versioner där de kör Jerusalema. Jerusalema, I kayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, I kayalami, ilondoloze. Vad duktiga de är. Ja, de är jätteduktiga. Vi vill såklart göra vår egen version. Därför har vi ringt in Malin Watson. God morgon. God morgon. Som vi känner igen från Let's Dance bland annat. Ja, förstås. Det stämmer. Jerusalema. Ja, men alltså vilken grej. Ja. Det är magiskt. En grupp dansare från Angola är i lockdown. Sitter och äter, sätter ihop en dans. Och nu dansar hela världen deras dans. Som helt de hittade på alltså. Ja, som de har koreograferat. Det är helt magiskt. Men vad är det som gör att liksom... att vi har sett Flossa. Ja. Och det är någon dataspelsgrej. Ja, helt men annars. Vad är, alltså, Harlem Shake också. Spreds här hela världen. Varför blir de här grejerna virala? Jag tror att Jerusalema tror jag är ren glädje. Okay. Alltså i de mörkaste stunder behöver vi dans och musik och teater. Vi behöver det mer än någonsin nu tror jag. Och liksom det förenar hela världen. Vi behöver ha kul. Och röra sig. Dans ger ju så himla mycket. Det är det roligaste som finns i bra träning. Man mår bra fysiskt, mentalt. Gå ända in i själen. Jag kan inte förstå hur någon kan leva utan dans. Nej, inte jag heller. Förstår du det, Martin? Ja, det är fullt. Men vet du, Martin tycker det här är jobbigt, så det hedrar honom. Vi är imponerade att han ställer upp ändå. Guldstjärna redan innan vi börjar. Nu får du släppa guldstjärnan. Nu då, för sen kommer det inte bli någon guldstjärna sen. Nej, jo. Okej, absolut. Nu får du visa då, för jag är ju sämst. Ingen press. Okej, sex olika kombinationer. Det ska vara glädjefyllt, Martin. Glädjefyllt, och ni får tolka det precis som ni vill. Vi stampar med vänster ben, så vi går fram. Utan att vikten på. Jag har flera gånger. Ja, precis, exakt. Så vi går vänster. Vänster. Fyra gånger. Fyra. Mm. Samma sak med höger. Höger. Nu gör vi varannan. Vänster, höger. Bra, Martin! Bra! Jag kan vila mellan vänster och höger. Jag ringer där. Exakt! Det är de första tre kombinationerna. Okej, okay, så vi kör igen. Har du vart hon hade satt liksom ringen för dig? Du kan sänka den ytterligare. Så fyra på vänster, fyra på höger. Okay. Så varannan. Okay. Och jag har liksom höft och lite tryck i. Okay? Tryck, så vi kör. Och höft, tryck och höft. Exakt. Ja. Så vi går vänster. Höger. Vänster, höger. Yes! Bra! Okej. Okay. Fantastiskt. Ja. Nästa kombination. Nu så ska finns vi... det mer? Ja, tre till. Okej, okay, tre till. Ja. Nu går vi fem steg. Så vi kommer gå steg korsa framför, steg korsa framför, steg. Eller så tänker vi bara ta fem steg. Okej? Okay? Så vi kommer bara gå steg. Och så vrider vi kroppen lite grann. Okej? Så vi kommer ju gå steg. Jättebra. Nu har vi två kombinationer kvar. Så vi har en tap, vilket betyder att vi tar samma fot igen. Så vi går vänster och så vänster igen. Steg. Och sista gången samma sak. En tap på höger och gå bak. Och sen kan vi börja från början. Ja, det klarar vi. Jag kommer inte ihåg det här. Och du får och sen fri tolkning var ordet. Välkommen tillbaka. Det blir nog världspremiär för M&M Jerusalema. Oh, det är trean, precis. Ja, exakt. Ska vi köra den sista träningsrunda? Ja, precis. En gång till igenom stegen här. Ja, precis. Så vi har vänster. Höger. Varannan. Och en, två, tre. Nej, mer höft. Men steg. Vi går steg från början. Stamp. Varannan. Och så går vi. Och en, två, tre, fyra. Och tapp. Steg. Tapp. Steg. Och från början. Okej? Okay? Ah, okay. Vi testar. Oh, men om de klarar det från...
där till dit och dit dit över hela ja. Världen så måste vi också klara. Ja, och det är fri tolkning. Ja, ja, precis. De borde vi ta fasta på. Men vi behöver inte musik. Ska vi testa musik? Jerusalem, är du redo, Martin? Okej. Ja, men jag börjar. Nej. Det såg väl alla sekunder. Men alltså jag är så imponerad, Martin, måste jag säga. Ja, men alltså väldigt bra träning, väldigt bra coaching. Det var snabb coaching idag, eller hur? Ja, absolut. Ja, men det är tänk underbar. Om du bara fick liksom ett halvår så kanske jag skulle kunna klara det här. Ska vi köra sista gången då? Ja, ska jag gå till? Ja, bra. Okej. Okej, då kör vi. Kommer du köra Jerusalem med Let's Dance i år, eller? Ja, eller hur? Du måste få in dem i egen ordning. Ja, det får du tvinga in. Och fem, sex, sju, och en. Malin, hade du en plats kvar i licens, eller? Ja, men jag tror det, va? Eller? Martin, kom tillbaka! Vi behöver det! Någon gång kanske. Hörni, tack så hemskt mycket! Ja, tack! Vi tackar, vi lugar och applåderar. Nu har vi ändå gjort oss förtjänt av lite citrusuppfriskning. Ja. Bra jobb!